Du vet förmodligen att du kan klicka på studentvy om du vill kontrollera hur din kurs ser ut för en student och sen lämna studentvyn när du vill tillbaka till lärarläget. Men om kursen innehåller väldigt mycket material så kan det ju vara bökigt att sitta och klicka igenom allting. Och då finns det ett undangömt litet verktyg som kan hjälpa dig ganska mycket på traven. Du hittar det genom att klicka på inställningar och sen validera länkar i innehållet. Och slutligen starta länkvalidering. Och sen får du ha tålamod och vänta en stund, för nu söker Canvas igenom hela kursen. Det här kan ta flera minuter, men efter en stund får du en rapport. Och du ska också se till att bocka i så att du har visa länkar till opublicerat innehåll. Och nu får jag veta i den här rapporten att det finns en quizfråga och jag kan klicka här för att komma till just den quizen som har en länk som inte fungerar. I mitt välkomstbrev har jag gjort en länk till en instruktion som jag inte har publicerat, så den behöver jag hitta och publicera. Och i min instruktion om skrivför så har jag två stycken länkar som går till en annan kurs och då behöver jag ju veta att studenterna kommer åt den kursen. I just det här fallet så är det länkar till studentresursen, för den är också en slags kurs, så att de här två kommer att fungera. Men jag får en varning om att jag ändå kan behöva se över det.